Nu kommer Hemglass med höstens nyheter. Kameleontglasspinnar och tatueringsark på köpet. Välkommen ut till Hemglassbilen. All carbonate. Jag har ätit cornflakes så länge jag minns. Det är gult, det ser friskt ut. Man samlar energi, samlar kraft på dagen. Det är alltid bra. Det är alltid bra. Frukost är inte frukost utan Kellogg's cornflakes. Färska örter hela året. När jag tänker på i lördags, alla vänner som var där, det känns så härligt. På väg mot nya äventyr, då är det flyttlasset som styr. Att flytta, det är skönt. Grillad kyckling, vad har det med lyxviken att göra? Kan man ju äta mitt i veckan. Och nu när vi har ny marinad. Då blir det ingen tävling. De som tittar nu ska skicka in sina bästa kycklingrecept, förstår du väl? Men det står ju redan på påsen. Så du behöver ingen inspiration? Nej. Jag tror du tyckte om den här tävlingen. Det gör jag, men det är bara priser jag inte gillar. Men du får väl följa med den. Sluta bråka och visa skylten. Mitt recept. Som du kan hämta i butiken. Vad ska vi tävla med? Hjärt. Du har trygghet när börsen faller och spänning när den går upp. SE-bankens aktieobligation. Snart är den här, nya Volvo S80. Den nakna rosen är en amerikansk romantisk komedi som vi visar ikväll 20:12. Där möter vi kvinnojägaren Lloyd som är mycket populär bland de äldre änkorna. Han uppvaktar dem gärna och han gör det bra. Men han är inte beredd på att möta kärleken och den får honom att lämna den exotiska semesterorten och ge sig ut på jakt. En helt annan jakt bedriver Dave, jakten på en mördare, och han kämpar för sitt liv.